Det ska handla om någonting annat så här på nationaldagen, som vi faktiskt undrar över. Ja, för det har vi snackat om hela dagen idag på redaktionen. Vad äter man egentligen på Sveriges nationaldag? Vi vet ju ungefär vad man brukar äta när det är jul och när det är midsommar och när det är påsk. Men finns det någon speciell så här nationaldagsbuffé? Är du kollar på mig? Vågar man gissa på sill? Nej, men är det, äter man gräddtårta? Jag tänker smörgåstårta. Smörgåstårta, ja. Men gräddtårta, det är ju lätt bra. Sill, lätt bra. Sill kan man ju egentligen äta när som men alltså, helst. Men alltså, finns det någon bra rätt? Jag menar, på Norges nationaldag, då är det ju glass och korv. Så där, men vad äter vi egentligen? Ska vi koppla upp expertis? Jag tycker ja, vi låter som att vi behöver det. Lotta Lundgren finns med oss nu, kokboksförfattare som kan mycket om historisk mat. Ja, välkommen Lotta. Har du något svar på den där frågan? Vad äter vi på nationaldagen egentligen? Ja, vad äter vi? Det är roligt. Jag får ju också den här frågan precis varje år. Och det här att vi inte har något riktigt konsensus kring vad det faktiskt är vi ska äta den här dagen. Det är nog ett tecken på att den inte är riktigt kulturellt förankrad än. Nu får den ju en himla rivstart, tycker jag det verkar som, just i år. Men frågan är, vad ska vi äta? Det har vi inte bestämt ännu. Vad tycker du själv? Svårt att säga, men alltså, ska jag titta på det som om jag fick föreslå så tror jag egentligen inte att det spelar någon roll vad jag föreslår, för jag tror att det här måste komma underifrån. Men det finns ju några råvaror som är tänkbara, som är svenska och inte är pantade för någon annan högtid som vi har, och det är ju sparris, rädisor, rabarber. Så det är ju en tänkbar national grund att stå på vad gäller maten, kanske. Och till sist, väldigt kort, vad tror du att Gustav Vasa åt en sån här dag för 500 år sedan? Du vet, Gustav Vasa var ju i första hand ett PR-geni. Så jag gissar att han drog på ganska hårt, och någonting som man skulle kunna tänka sig att han kunde servera då mycket offentligt, det är ju en helstekt oxe som man fyller med kalkoner, och de här kalkonerna ska i sin tur vara fyllda med kycklingar, och de kycklingarna kanske också ska vara fyllda med någon ännu mindre fågel, och så grillar man det här och äter det inför publik. Då har man gjort lite av ett statement. Hoppsan sa. En redig måltid. Jag föredrar nog gräddtårta. Djur i djur, så att säga. Tack så mycket, Lotta Lundgren. Och djur i djur, ja, verkligen. Jag tror inte jag följer det exemplet ikväll. Nej. Det blir smörgåstårta istället. Så är det.